Fjällrävarna ökar i antal och Victor Leksell och Tjuvjakt uppträder på Greta Thunbergs konsert för klimatet. Och så ska vi prata om skräckhuset från The Conjuring som är till salu. Och vi börjar där. Positiva nyheter ikväll. Om just den här nyheten är glad, ja det är en annan fråga faktiskt. Men läskig är den i alla fall. Huset ifrån skräckfilmen The Conjuring är nämligen till salu. Filmen släpptes 2013 och bygger på en verklig historia om ett hemsökt hus som Ed och Lorraine Warren fick undersöka. Och här ser ni det i all sin prakt. Huset som ligger i delstaten Rhode Island byggdes 1736. Det blir ditt för i runda slängar 10 miljoner kronor. Men då får du ju också lite spöken på köpet. It's been very busy. Doors opening and closing on their own. Footsteps, knocking, the disembodied voices. Och så ska vi berätta att över dubbelt så många fjällrävskullar föddes i Västerbotten i år jämfört med förra året. Det är väldigt goda nyheter då fjällräven är ett av Sveriges mest hotade däggdjur. 17 kullar föddes i år enligt Länsstyrelsens inventering jämfört med 6 kullar förra året, det rapporterar SVT. Även i övriga delar av landet så föddes många nya fjällrävar. Preliminärt handlade det om totalt 60 fjällrävskullar. Fjällräven fridlystes 1928 i Sverige. Trots det så fortsatte antalet att sjunka. Och på 70-talet så fanns det bara runt 90 fjällrävar var kvar. Men tack vare åtgärder i form av jaktförbud, stödfodring, rödrävsjakt och inventeringar så har den svenska fjällrävsstammen nu börjat återhämta sig. Och till nästa nyhet så är det Johannes tur att ta ton. Absolut! Det ska handla om tjuvjakt, Victor Leksell och Greta. Nu har du chansen att se dem alla tre tillsammans och flera andra kända artister på en och samma scen när Greta Thunberg bjuder till fest för klimatet. Det är Fridays for Future med Greta i spetsen som den 16 oktober arrangerar klimatkonserter i 45 länder världen över där musiken ska användas som ett redskap för att uppmärksamma klimatkrisen. Den svenska konserten kommer att hållas i Stockholm och utöver artister kommer även flera talare och aktivister komma för att väcka engagemang i klimatfrågan. Det tackar vi för Johannes och så avslutar vi med att berätta att den hotade blåfenade tonfisken har hittats i havet utanför Storbritannien för första gången på över 60 år, det rapporterar AP. Det är goda nyheter men förbryllar forskare att arten plötsligt kommit tillbaka till vattnen utanför sydvästra Englands kust då. Det är olagligt att fiska den typen av tonfisk där men ett 40-tal fiskare har nu fått i uppdrag av den brittiska regeringen att fånga in och märka fiskarna för att hålla koll på antalet. De har också fått en speciell träning för detta så det görs på rätt sätt och att fisken inte skadas. Forskare tror att fisken försvann från brittisk vatten på grund av brist på mat och man undersöker nu vad det är som ligger bakom att den nu börjat dyka upp där igen. Fisken kan bli 3 meter lång och syns mestadels i Europas kust och Nordatlanten. Där mina vänner så tackar jag så jättemycket för den här veckan. Nu är det dags för helg. Vi ses igen på måndag.